Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Hej på sig, Vippit! Nej, men god dag, Figgen! Ja, idag ska vi köra lite mer discgolf. Ditt favoritspel på vår avlånga planet. European Go Open. Det här tror jag är så här riktig bana. Fan! Och idag kör vi med, vad heter det, balanserade diskar. Asså? Ja. Hur ska jag kunna veta vad som är starkt och inte starkt, klag? Ja, det vet inte jag. Det får jag väl hyfsat nöjd med. Det är en sån här ännu en bana som jag aldrig har kört. Ja. Ja, men den där är jag faktiskt nöjd med. Åh, bulle! Täppet in. Par. Snyggt! Birdie! Fan dig. Men vänta lite nu. Mycket kan hända. Herregud vad smal bana. Vad är ens det här om? Ja, du. Det är ju bara ett träd här. Ja, men då får du väl gå till vänster om träden. Mm, okay, sväng då! Okay. Sväng då! Sväng då! Fan, vad säger du? 122 meter kommer jag, men jag kommer ha förbands också. Jävlar! Inte bakom trädet, du snäll. Tack så du ha. Här fegar för mycket. Hur fan kunde jag skjuta så kort? Jag vet inte, Vippit. Jag vet inte. Nej, skunk! Oh. Dabber in. Double bogey! Dabber in. Vad fick jag då? Tre. Ja, tre slag. Nu leder du, Krisipit. 267 till hålet. Ja. Det blir kul. Rätt fram nu då! Hur svänger den här diskjäveln då? Fan, jävla jävlar. Jag är väl nöjd med. Ja, jag är inte nöjd med det där. Jävla vad den här drar åt höger. I början. Jeet. Big shot. Vart ska jag? Dit bort. I korgen. Boom! Så ja, duktigt där! Garanterat birdie nu om jag inte gör bort mig jättemycket. Ge bort dig jättemycket då? Nej. Birdie! In for a par. Ja, nu börjar det bli tight igen. Jag börjar bli tight i kroppen. 185 meter. Nu ska du få se på ett riktigt fint kast här, Figgedig. Antalet träd här också. Ja, då. Lös det, vet du. Titta här nu då. Rätt fram. Och så liten sniska. Soba! Aj, vad väl doable det där. Jävlar, vad dåligt! 73 meter kommer jag. 75! Bakom en jävla buske också. Nu gör vi en sån här rackare. Men sväng av då! Jävlar, det där var dumt. Så jävla udda när man inte kan diskarna. 83. Nu har jag... Fan. Det där var ju bra i alla fall. Fan, all energi bara försvann nu. Fan! Bogey! Vad vill sluta rulla! Sluta rulla då! Eller det var ju för sig bra att den rullade. Men... Bogey alltså? Ja. Det var inte så bra. Det får jag skämmas lite över. Jag fick ett pa! Tack, Figgy! 100 meter till det här tror jag är en riktig bana, alltså. Ja, du sa det från början. Är du blind? Jag tror det är en riktig bana. Jag glömde. Du glöm. Nej! Oj, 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 vad stort träd! Oj, oj, vad långt den här gick. Jävlar, vad lite träd. Jag hittade havet. Det gjorde jag. Ja. Shit. Jädra kul jävel. Oh, vad snyggt det hade varit ifall jag träffade målet. Fisk! Mås! Finns vi i havet? Det gör de faktiskt. Bogey! Ja. Du fick par. Ditt äckliga svin. Nu börjar det bli lite jobbigt för mig tycker jag. Jag hade fått birdie ifall jag hade träffat. Ja. Hur den här går nu. Vi hoppas att den här går. Så här. Ja, men det där är fint. Fint utslag, Figgen. Bra där. Träffa inte trädet, jag träffade trädet. Nej, det gjorde inte jag. Ja, det gjorde jag. Åh, vad snyggt! Tack så jättemycket. Där har vi birdien. Vänta, jag träffade en buske och det blev boomstopp. Ja, det var väl en hård buske. Fy fan. Har du testat springa igenom en buske någon gång? Jag träffade busken igen och backade. Men varför siktar inte runt busken?
Again. Look at that. Fy fan vad jag hatar den här banan. Ja, det är double buggy. Ja, nu... Fy fan vad dåligt. Fy fan vad dåligt. Nu är det match igen, säger du. Fy fan vad dåligt. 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 Fast hade vi gjort det här på riktigt... Jag tror att du hade vunnit. Tror du det? Det tror jag faktiskt. Varför det då? Jag är inte jätteduktig på att kasta såna här plast. Nej, och det tror du att jag är, eller? Ja, bättre. Varför tror du det? Jag vet inte. Jag får bara för mig att du är bättre än mig på det. Sluta få för dig. Åh, trav... Travbana! Wow! Rätt inne på travbanan. Ja, förbannat vad bra det där kastet blev ändå. Snyggt där. Ja, men det där får jag väl vara nöjd med. Birdie, nästa hål. Ja, par. Fy fan. Jag spelar ju som en Chris Whippet. Det där var det elakaste. Godfolk, tycker ni om diskegolf här på kanalen? Lämna gärna en liten fin kommentar. Idag är dagens... Åh, jag glömmer sikta upp. Fan, Mark Mås! Idag är alltså ordets dagens ord, figgen är dum i huvudet. Oj då, det är inte ett som ord. Som pratar mitt i vad jag säger här. Ja, men jag sitter och spelar här. Du sitter och dum. Dum. Par. Fan, ja, jag har inte ens börjat slå en bara för jag håller på att jag irriterad på dig här nu. Oj då. Oh, fy fan. Fy fan vad jag hamnar snett där. Vad fan gör jag nu då? Vad fan gör jag nu då? Lös situationen. Hur fan då då? Ja, det. Inte en krisvippet. Så här eller? Lite hårt kanske. Åh, buskar. Ah, jag älskar buskar. Är det nu jag går och vinner? Men du vet, figgen. Chilla. Jag träffade korgen och åkte ut. Ja. Här ska vi. Jag fick buggy. Ja, vad bra. Sista hålet nu. Sista hålet. Vem är det som har planterat massa träd så här? Nej, jag tycker det är jävla märkligt. Är det ens träd på riktig bana? Ja, det tror jag. Har du väl sett en polsk spelare? Fisk, hål, sås. Ja, det är det. Det är mycket. Oh! Vad tur jag har. Men nu ligger jag bakom en skylt. Fan, ta de här träna då. Fisk! Fisk, hål. Sikta för lågt. Oh my god, vad kort den där kom. Piss! You got putt. Ja, jag är putt. Yeah, dubbelbogey, grattis Vimmit. Ja. Jag kommer vinna den. Fan! Jag vinner den här! Holy cannoli! Ja, tumme upp för det, gott folk. Vi ses i nästa avsnitt och då lovar jag att det blir något helt annat nästa gång vi kör discgolf. Då ska jag vinna. Det tror jag faktiskt inte. Gott om folk, om glöm nu inte kommentera den här underbara dagens ord som jag sa. Figgen är dum i huvudet. Fast nu är du snäll. För att jag förlorar. Ja. I den situationstecken, figgen är dum i huvudet fast nu är du snäll. Bra ord heter där. Situationstecken. Ja, har du gott nu. Situationstecken. Hej då.